Sofia, kolla ska du få se. Kolla vad vi har fått. I posten nådde poststeg åt oss. Oh, oh. Det måste ju vara någon som tycker att vi har varit väldigt snälla. Verkligen. Eller hur? Titta på godis som är så gott. Titta. Eller hur? Kolla. Skumsvampar. Men vad fick du där? Ja, glad påsk önskar påskharen. Jaha. Mm. Vet ni vad ägg har med påsken att göra? Är det någon som vill ha reda på det? Ska jag googla? Googla. Ja. Kolla här då. Jag gör det fris till oss. Ja, det blir jättefint. Mm. Varför äter man ägg under påsken? Lyssna nu. Så här står det. Förr i tiden så åt man inga ägg under fastan. Och det berodde inte på att hönorna inte la några ägg. Utan det gjorde de ju trots att det var fasta. Men man åt dem inte. Utan man sparade på dem. Och så åt man på påskafton istället. Mm. Det var väl jättebra. Mm. Jag tror jag sparar mitt ägg också. Okay. Men du, var det verkligen allt? Jag vill också googla. Ja, men gör det. Mm. Ja, det var det här som dök upp i alla fall. Varför äter man ägg till påsk? Hittar du något? Ja, jag hittade en berättelse här. Ja. Det var en gång en fröken som inför påsklovet gav sin klass i uppgift att fylla ett tomt påskägg med någonting som hade med påsken att göra. Mm. Klassen gick på påsklov, men under lovet så oroade sig fröken för Kalle. Om han verkligen hade förstått uppgiften. Okay. Mm. Efter påsklovet så kom alla tillbaka och hade sina påskägg med sig. Uh-huh. Men Kalle, han hade råkat tappa sitt påskägg i leran. Nämen. Oj. Sen skulle de redovisa vad de hade fyllt sina påskägg med. Lovisa, hon hade fyllt det med påskliljor. Mm. Liam hade fyllt det med fjädrar. Och när det var Kalles tur, då hade han ingenting i sitt ägg. Fröken blev besviken och frågade Kalle, men påskägget är ju tomt. Då sa Kalle, ja men graven är ju tom, för Jesus hade ju uppstått. Ah, där har vi det. Spännande. Så var det ju. Spännande. Så du menar alltså att ägget är en symbol för Jesu död och uppståndelse. Och precis som kycklingen inne i ägget tar sig ur och lämnar kvar sitt skal, så tog Jesus sig ur graven och lämnar graven. Så är det! Så måste det ju vara. Så ägget symboliserar graven. Det förstår jag. Och jag ska tänka på det nästa gång jag äter ett ägg. Gör det faktiskt. Ja. Spännande. Mm. Bra.